Söndag den 10 maj, pestens och coronans år 2020. Det regnar och blåser över Köping. Det här är väl enda gången där motorvägen går mot Västerås, Köpings International Airport. Och det här är väl enda gången man får vara själv på strö på hö. Och där har vi strögård i väst. Där borta går vägen mot Örebro, Oslo, Göteborg, västerut. Jag säger buen camino.